Yo, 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 what's up, E-Pillows? What's up, what's up, what's up? Vi ser. Idag ska vi köra Moon, tänkte jag. Kör Moon med den nya bilen. Superdiesel. Ja. Vant upp, Rigo. Så det här kommer sluta. Åh. 500 meter, det borde jag klara av. Vad fan är det? Helt galna. Come on. Holy. Vad är detta? Jag flyger. Ja, yeah. Oh, det är ju klart i månen. Det här är suppan jag har. Yay, 500 complete. Hey, he's gone. Oh my god. You can lose it. Okej, okej. 500 var det i alla fall. Nej, denna gången. 800, okej. Det ska jag nog kunna fixa. Kändes lätt först och var på månen, men nu är det ju fan skit. Nu räcker det, kom igen. Nu måste jag jävla flytta här då. Shit, det var svårt att köra.
Damn. Okej, okej, vi ska det. Oj, oj, oj. 1100. Ja, men det gick ju så jävla bra då. Okej, here we go. Testat Moon med Super D-Slam. See you later, Pipelos.
Bye bye bye. Bye bye bye.